Obey all the frontiers that you see on the course today. They're on the yellow jacket today. So make sure you do what they say. Stämning här. Så att man ser fram emot, precis har börjat eliten och om en halvtimme så är det våran tur, eller alla är laddade som ni ser. Du är det, är du taggad? Ja! Är du redo? Ja! Är du redo? Ja! Är du redo? Ja! Är du? Ja! Är du redo? Ja men! Är du redo? Redo! Ja men! Är du redo? Ja! Ja! Nu kör vi eller? Ja! Nu blir det lite breakdance av Mr. Christian B! Man, sure. Mattias, grattis till andra plats. Tackar. Hur känns det? Ja, det känns ju underbart. Fy fan, vad du är bäst. Hur lång tid tog det? Nej, det vet jag inte. Ja, ja. Jag kollar aldrig. Nej, det är oviktigt. Du kom tvåa! Ja! Ja! Är ni laddade? Ja! Ja! He's yeah. The last one. He starts to yell at him. He's like, you're already in last place. Nu jävlar! Sorry. Är du redo? Jag är redo! Själv då? Tack för fan! Ska du göra kaos då? Ja, kaos! Ha, säg ho! Ha! MIT! Jag säger ho! Ha! MIT! Säg ho! Ha! MIT! Jag säger ho! Ha! MIT! I say who? Ha! MIT! I say who? Ha! MIT! Come here, Corey! Vi kan säga att vi är laddade faktiskt. Eller? Är vi inte laddade? Då har vi första platsen. Ja! Första platsen är borta. Första platsen är borta. Bra, Karin! Så jävla häftig. Vi är redo faktiskt. Vi är jätteredo! Vem kom först? Karin! Okej, vi är redo! Ja! Kom igen! Bra Martin! Kör på! Bra, kom igen! Kom igen! Kom igen! Han har så sing om igången!
Så, kom igen. Bra, Martin. Kom med Andrea, det klarar du. Lugn och fin. Bra Martin. Bra Andrea. Jag har fel, vet jag. Så. Ja. Det är lugnt, stressa inte. Nu väntar på det. Vi andra då. Ja, den hittar vi. Så. Kom igen. Bra Andreas, du är grym. Så är det. Assa håller fortfarande mycket bra. Känns härligt. Andrea verkar lite besviken på reset, men hon kämpar jävligt bra. Underbart. Bra Andrea, grym. Ta lite småsteg. Ta ett småsteg nu så du får vila upp lite. Så ja, bara småsteg. Andreas. Det funkar bra det här. Hittills. Lite promenad. Strandpromenad kan vi säga. Så här dags. Bra, bra Andreas. Ner. Bra Andrea. Hålla. Bra Andrea. Kom. Kom här. En sätt till nu. Känns det bra? Är det bra? Kanon. Är det bra? Ja. Underbart. Det är fantastiskt det här. Nu ska jag gräva lite. Jag gillar det. Åh, går bra! Det går bra! Ja, Andreas! Nej, bra jävlar. Mycket bra. Det är bra, det är bra. Det är bra, det är bra. Det är bra, det är bra.
Här i vattnet så det är underbart faktiskt. Borde jag komma på mer sådana här vattenhinder? Mm. Inte alls kallt. Att det håller som fan här. Alltså det var så kallt. Ja, det var så. Jag måste säga det var svinkallt! Ah! Jag ska inte simma igen. Simma! Allvarligt här, det här är äckligt. Nej, för fan! Hallå, känns det bra att simma här eller? Ja, det är jättekallt. Är det härligt? Ja, det är varmt eller hur? Det är... Alltså, när svensommar är det som bäst, eller inte så? Ja. Är det som svensommar är det som bäst? Nej, det är så löjligt. Ja. Ja. Ja, eller hur? Det är så underbart faktiskt. Det är på sidan. Det är därför jag vill att du ska ta sidan. Där, ja. Bra. Inga stress, för det kan skada dig. Åh, ja. Helvete, vad kallt. Aj, aj, aj. Ta den. Det är så bra båda här, tror jag. Det gör vi, va? Ja, nu ska vi båda igen. Eller hur? Det är jätteroligt att bara. Det är liksom... Bara 6-7 grader varmt, det känns rena underbart alltså. Det är inget fel i det. Ja. Åh oh, jävlar, jag är nästan framme. Jävlar. Förlåt. Lycka bra, vill jag känna. Allihop. Här ska vi kramas, hallå! Sommaren är kort. Det mesta regnar bort. Men nu är den här. Så ta på dig, kanske bara idag. Kom igen, grabbar! Det är bra, Victor! Ja. Oj! Oh, jävlar!
Annette, känns det bra? Ja, det är bra. Ja, härligt. Ja, så kom igen! Bra, Andrea, kom igen! Jävligt fin morgon. Akta, du fastnade i fötterna. Kom igen. Härligt. Ja. Bra grabben. Härligt. Bra. Kom igen. Härligt. Jävlar bra jobbat. Kör vi? Fruktansvärt bra. Alltså, nu har jag sprungit lite öar. Och så har jag fått en egen. Lite hejaka, lite roligt. Det får man tacka för emot. Det har blivit mycket bättre än sist, bara så ni vet. Mycket bättre. Känner att jag orkar mycket mer också. Det är härligt. Härligt. Vi är uppe på bryggan. Jag tror att vi ska ta det här vägen. Det är bra.
Och så får vi simma igen. Alltså det är mycket trevligt det här. Vad säger du? Det är mycket trevligt. Vann vatten igår, eller? Ja. Några grader kanske, jag vet inte. Jag har inte badat i Sverige på 7 år, men nu har jag badat i en månad till. Känns det fan. Hur känns det? Vad hände? Vad hände? Kan du förklara? Vi är båda lite hög, men det är lugnt. Vi är båda lite hög, va? Helvete. Okej, jag står där, men det verkar som det går bra. Jag har funderat på det här så känner det okej liksom. Då tycker jag att det kan vara. Kan vi ta av här? Står här. Ja, kör. Kör, säger han. Åh, lossar honom, det är bra. Det ser lite tufft ut faktiskt. Ja, det är faktiskt rätt kul. Ja, det ser faktiskt tufft ut. Han vill vara tufft, det är därför han gjorde så här. Bara för Rebecka sa så. Ja, bara för Rebecka sa. Det är ditt fel. Det jag var av alla allvarligt. Ställen. Ja, ja. Varför distraherade du honom? Jag vet inte, jag vet inte. Nej, han såg det därför så skulle han göra en extra våld, det säkert. Ja. Han fortsätter va? Ja, nu är han kommer. Han kommer, ja. Då fortsätter ni. Mörkertorn, så är vi i vattnet nu. Alltså det är svinkallt. I went headbone on the road. The hard man, the hard man. Han är lite full, men det är lugnt. Det fixar det. Bra, hjälpande! Hopp, hopp, hopp! Bra, grabben! Kom igen, en liten hopp! Kom igen, Andrea! Andrea, var är du? Där! Är du redo? Jag är redo! Ha! Kom igen! Ska detta vara jobbigt? Ja! Yeah!
kämpa. Yes! Hur är det? Viktor, var är han? Nu vill jag snart framme. Mycket bra. Mycket bra. Härligt. Bra jobbat, bra jobbat. Grymma är ni. Så ja. Bra Viktor. Ingen fara. Så, där får vi benen, där får vi benen. Vänta, så. Bra. Det är lugnt. Bra. Tack. Bra. Ja, kom igen. Fy fan! Ja, jag klarade den också. Fan vad roligt. Det känns underbart. Fan, stolt över mig själv faktiskt. Jag tror inte jag skulle klara det. Bra Viktor, den sista, kom igen! Ja! Så jävla bäst. Nu kommer farsan till dig. Han kommer som en jävla tjur. Här kommer tjuren, vet du. Titta. Woho! Yeah! Härligt. Ta den andra. Jävla massa drama här innan han ska hoppa, ser ni? Hej, bra, okej. Woho! Igen! Grabben! Fan vad grym du är! Gud vad grym du är! Snart framme, kom igen! Jättefin teknik! Mycket bra teknik, titta! En sista så är du framme! Så jävla bäst! Bra Rasmus! Riktigt bra! Härligt! Bra jobbat Rasmus! Fy fan vad grym du var Rasmus! Titta på mig! Bra Rasmus! Vad är skjort det? Bra. Så detta var jobbigt. Folk tvivlar för mycket. Jag känner mig lite stolt så. De jobbar hårt faktiskt. Jag kan vila nu. Ska detta vara jobbigt?
Det är frågan om. Om det är jobbigt. Kolla hur hon kämpar medan jag filmar mig själv. Det är så jävla bäst alltså. Fan vad hemligt det var. Nu är den sista. Nu är den rampen. Ja, det kommer kännas jävligt skönt. Den ska jag bara klara. Okej, jag är redo för rampen. Jag är redo. Ja. Ja! Jag klarar det! Ja! Helvete, jag klarar det! Jag klarar det! Fan vad skor! Ja! Open ben, open ben, open ben. Got room on the left. We got room on the right. Woohoo! Varsågod. Du klarar det själv faktiskt. Helle! Ja, vi är mål! Fy fan! God bless you! God bless you! Hebbe är i mål. Tack så mycket, men du fick jobba med skall. Jag fick kramp! Jag fick penniskramp! Jesus! Jag fick penniskramp!